Mattias Henius står nere i en blås i Helsingborgs hamn. Och bakom oss har vi en byggnad som heter Ångfärjestationen. Ångfärjestationen är en förutta järnvägsstation som nu ska flyttas inom kort. Vid min sida har jag Hasse och Magnus. Varför är Ångfärjestationen så viktig för er? Den är ju oerhört viktig, Ångfärjan, som hjärta som helsingborgare. En kåk som har betytt oerhört mycket för oss och så. Men sen är det ju också såklart att vi har drivit en verksamhet här i 20 år. Men grund och botten som helsingborgare så ligger det ju oerhört nära hjärtat. Men sen Tivoli, ja, som sagt, Tivolis verksamhet, vi har drivit en verksamhet här i 20 år. Grunden till allt vad vi håller på med. Så det är oerhört stor kärlek för detta hus och vår verksamhet. Magnus, för oss då som inte är helsingborgare, eller för de som tittar som inte är helsingborgare ska jag säga, vad är det Tivoli för någonting? Tivoli är en rockklubb, restaurang, nattklubb som kör massa artister, det är liveframträdande, stand-up, ja, vi kör det mesta liksom. Hur kommer det här flytten påverka det Tivoli? Det kommer ju påverka oss förhoppningsvis positivt. Vi har som sagt stampat i samma håla nu i 20 år liksom, och det har varit roligt och gått bra, men det känns bra med en förnyelse nu av både vår verksamhet och huset, och det ser vi fram emot. Vi har ju vetat om det ett tag. De svåra 7 åren har ju varit och bedriva en verksamhet i ovisshet. Det har ju varit väldigt krångligt faktiskt. Men nu är det bara framåt, framåt, uppåt, uppåt, och ta det ett steg vidare. Vi känner oerhört mycket för detta, att kliva in i Tivoli 2.0. Vi fyller som sagt 20 år den 6 september. Och då är det ju liksom... Då är vi på andra sidan, 150 meter närmare kontinenten, och då jäklar så vi börjar om från början och göra ett nytt fantastiskt ställe. Magnus Hasse pratar om det Tivoli 2.0 och 150 meter närmare kontinenten. Hur kommer jag som besökare då på det Tivoli att märka den här flytten? Kommer jag märka någonting? Ja, det kommer du att göra. Det kommer ju bli lite ombyggnader inne. Det kommer bli lite fräschare. Det har ju hänt mycket på 20 år. Det blir lite slätet och sådär. Så nu de flyttar så... kommer de få bygga om en hel del här inne, så att vi kommer att få vända lite på planlösning för att det ska fungera och sådär. Så att det kommer man ju märka en skillnad. Men livemusik och allt det vi står för, rock'n'roll, och det är det som är grund och botten till allt vi gör, och det kommer vi fortsätta med. Nu tar vi det vidare ett steg här, och vi har stora ambitioner med vårt nya Tivoli, och det är klart det ska bli ett nytt, fräscht, bra ställe på alla sätt och vis. Och vi står för en fantastisk utmaning. Och ett stort tack till alla människor och alla artister, alla som har jobbat på Tivoli genom åren, som har stöttat oss i detta och stått upp tillsammans. Det känns hela vägen. Den 6 september, kom ihåg det datumet, då ses vi på det Tivoli. Tack så mycket Hasse, tack så mycket Magnus.